All right, då ska vi som sagt beta av de två sista matcherna i maj. Och det här är klipp 8. Jag sa fel förra gången. Men det spelar ingen roll. Det blir inte... Ja. Jag var inne på det sist. Att det blev onödigt spännande. Huruvida vi ska hänga kvar eller inte. Vi hade två matcher kvar. West Bromwich i sista och Wigan i näst sista. Och det är väl inget att hålla på längre. Utan vi kikar väl med en gång. Då är det ju så här att vi ska vara lite mysiga här. Vi måste smyga ner så att vi får rätt. Där är ju sista matchen. Åh, så ser man. Åh, vad dåligt. Sista matchen var ju Chelsea. Så vi hade två matcher kvar. Och den näst sista som var jätteviktig att vinna. Vinner vi. 1-0. Superviktigt. Och fruktansvärt välförtjänt på något vis. Vi hade äntligen fått mer possessionboll. Vi skjuter mer. Jag har sagt åt killarna liksom att spela tuffare, mer aggressivare. Så vi får ju mer regelöverträdelse såklart. Men jag skiter i det. I duggregnet så vinner vi matchen. Sent mål, Forsa vinner en närkamp. Vänder runt. Pangar in, 1-0. Adebayor Harris fick starta, gick åt helvete. Inmeso vart inte heller något jättebra. Men på det stora hela så spelar liksom backlinjen och mittfältet spelade jättebra den här matchen. 3 poäng. Och då stod det och vägde då på sista. Huruvida vi skulle klara oss. Och ja, hur ska jag förmedla det här? Det vart lite så här att om vi skulle förlora sista matchen. Och om Southampton skulle vinna sin match. Och Blackburn skulle lyckas ta minst en poäng. Då skulle vi åka ur. Så det var lite så här, det var mycket som det hängde på. Och för vår del då. Så förlorar vi matchen borta. Så att en av tre så att säga faktorer var ju inne. För att vi så att säga skulle ramla ur. Återigen, mycket skott emot. Som tur är, få på mål. Men 3 av 6 i, det är inte bra. Det klickade lite i backlinjen. Det klickade lite i anfallet. Vi fick ett tröstmål. Det var liksom inte tight heller. När det gjorde 2-1. Det var inte liksom farligt på något vis. Tittar vi på Blackburn. Deras sista match. Så vinner de den. Okej? Okay? Då har de slagit Forest. Vilket gör att de måste alltså Southampton. De får inte vinna sin sista match. De måste förlora sin sista match. Annars är vi ute. Och hur gick det då? Trumvilve. Bing! De kryssar mot Cardiff. Vi får ju tacka den danske skyttekungen för året, Andreas Cornelius. För övrigt en jättebra spelare. 162 miljoner. Förlåt att jag drar iväg på ett stickspår här, men Cardiff köper honom från FC Köpenhamn för 85. Killen levererar massa mål varje år, är uppe i 165 mål, fortfarande ung. Som en fura. Ja, skitsamma. Vilket gör då att det slutar på den här tabellen. Woho! Dish. Vi klarar oss alltså kvar, Premier League. På 40 poäng, som jag var inne på i början på säsongen. Det var mitt mål att få 40 poäng. Jag gissade på att 40 poäng skulle räcka. Nu hade det kunnat varit så. Att om Southampton hade slagit Cardiff för sista matchen. Då hade det ju inte räckt med 40 poäng. Ja, i och för sig 40 poäng för dem då. Men inte för mig. Nu räckte det med 40 för mig. Jag är kvar ett år till. Kul. Jätteroligt. Ja. Det satt hårt inne. Jag trodde inte att det skulle liksom bli så där tight på slutet. Men ja, jag är jättenöjd. Super nöjd. Tittar vi på målen så Harris Adebayor har gjort det de ska göra. So var inte alls så lyckosam i år. Men det kanske för att han fick spela lite mindre. Tittar vi på snittet, inte en enda spelare över 7, vilket jag tycker är lite synd.
Vi har bara Adam Webster, mitt lilla, ja, min lilla prodigy, eller vad fan det heter. Mitt lilla skötebarn. 6,94. 6,94 på en, kanske en av föreningens, ja, lägsta lön. Det visar ju en del. Man behöver inte ha de feta pengarna för att göra ett bra resultat. Ja, vad ska man säga? Tittar vi på de fyra högst rankade i snitt, så att säga, för säsongen, även fast Painter bara spelade 7 matcher, så är det alltså 4 backar. Det är alltså backlinjen som har varit den framstående lagdelen den här säsongen, och förmodligen är väl de också som har klivit fram och gjort det som ska göras. Vad roligt. I toppstriden, Manchester United klarar av att hålla undan mot Chelsea. Det blir en kamp på snöret. En poäng skiljer. United har guld igen. City klarar bara att komma trea. Får spela Champions League i alla fall, tillsammans med Pool. Och Arsenal får nöja sig med Euroleague, eller vad fan heter det, Europacupen. Ja, synd. Jättesynd på att Southampton åkte ner. Jag hade hoppats på något annat lag. Kanske Leeds, som för övrigt gjorde sitt. Ja, fan. De hade ju skitsvårt spelschema på slutet. Vad fan hände där? Men kom igen! Men fan, skulle inte de spela mot Arsenal? Ja. Hur som har vi, de gjorde ju en kanonavslutning. Kanonavslutning. Nytt kontrakt även för dem. Så att, ja, kul. Ska vi kolla på hur det har gått här i, där nere. Vi får upp Sunderland. Och vi får upp Watford. Och vi får upp vinnaren av Sheffield Wednesday och Swansea. Eller slutspel, semifinal. Ja, exakt. Mm. Spännande. Det ska bli jättespännande. Som sagt, vi blir av med Halloween och Satan. Trist. Spelare, har vi någon här i något, som har någon positiv framtoning? Ja, vi ser inte ens en människa så långt ögat når faktiskt. På laget då, har vi någonting vettigt? Mål på indirekta frisparkar, 6 stycken. Det är bra, vi delar andra platsen där. Det var ju jättekul. Jag har ju jobbat lite med de offensiva fasta situationerna. Så det var väl roligt att det bar någon slags frukt. Ja, hur såg det ut här förresten? Inför säsongen. Kom igen då. What the fuck? Vad är... Mm. Det finns inte. Ja, men då så. Hur ser det ut? 230 på kontot. Det har sjunkit lite. Men det är ju skit detsamma faktiskt. Vi startade väl med den där summan, tror jag faktiskt. 230 om jag ska vara ärlig. Nej, nu kanske jag ljuger. Kanske blandar ihop det med något annat. Ni som har märkt min frustration vad gäller att få en ny klubb. Eller hur man ska se det. Eller förväntningarna att bli erbjuden någonting i alla fall. Som skulle liksom... slänga på ytterligare en stämningsfaktor på den här saven. Det är ju att, som ni ser på ledarjobb här nere, det finns ju en del att hoppas på. Vi kanske inte ska hoppas på Napoli till exempel. Och vi kanske inte ska lägga så mycket vikt i varken Kidderminster eller Burnley. Men ja, Wigan då. Och ner, det är inte så jävla roligt heller. Men Sassuolo kanske? Olivorno, Braunschweig har jag inte kollat. Jag tror faktiskt att de trillade ur, om jag ska vara ärlig. Ja, de åkte ur. Det är inte så kul heller att börja gnugga längst ner. Vi får se. Det blir väl ingenting av det ändå i slutändan. Truppsämjan är jättebra. Klubbstatusen är jättebra. Vi kan väl kolla på förtroendet. Klubbstatusen. Njuter. Sweet. Lönerna. Är nöjda. Sweet. Truppsämjan. Ja, det går
ingenting att säga till om. Den här är fin. Den här är fin. Då, man känner sig verkligen älskad i klubben då. Premier League, det minsta vi begär att undvika nedflyttning och givetvis nöjda med då att vi klarar det. FA-cupen, tredje omgången, vi klarade sjätte, eller vi kom till sjätte, vilket är överförväntan. Capital One, vi ska vidare till tredje omgången och vi nådde fjärde. Och possession-fotbollen trodde jag faktiskt att vi hade avslutat, jag och styrelsen. Tydligen inte. Inte så jättebra. Vi har sett lite tecken på försök att spela possession-fotbollen. Fan, det går ju inte. Hur fan ska vi kunna göra det? Nej, den där måste vi göra någonting åt. Liksom sätta punkt för den. Den är ju värdelös. Bra. Roligt. United vinner England. PSG vinner Frankrike. Udinese med uddamålet. Vinner Italien. Nordirland. What the fuck. Real Madrid tar hem med 10 poängs ledning. Ja, de har en match kvar, men de kommer ta hem guldet. Spanien. Sverige har precis börjat. För de som undrar så vann AIK året innan. Hammarby 2. 20 poängs skillnad. Bleh. FC Bayern tar hem guldet i Tyskland hur lätt som helst. Och till sist Nordirland. Varför? Ja, okej då. Linfield. Jag vet inte hur många matcher är kvar eller kanske slut. Ja, men det går väl hyfsat. Kanske har tagit Clifton vill istället. Skitsamma, jag orkar inte gnugga på det längre. Nu har grabbarna stuckit på semester. Jag måste se över truppen, vad vi behöver förstärka. Jag vill hitta en prägel på truppen och nästa säsong. Jag vill liksom kunna hitta min målbild, min vision för, om jag nu blir kvar i den här föreningen, att kunna bevisa både för fans och styrelsen och er för, i forumet och för mig själv, att vi klarar oss kvar den här säsongen, inte var att liksom ett undantag heter det. Utan vi ska visa att vi kommer klara det med mer än en liten fjusspoäng bara för nästa år. Utan vi kommer landa mellan 9 och 14 nästa år. Sanna mina ord. 9 och 14. Bra. Hoppas ni har det svinbra. Helgen stundar. Hoppas ni får se mycket fotboll. Hoppas snön är borta hos många av er så ni slipper den skiten. Bra. Vi ses och hörs. Tjena.